Hej, jag heter Johan Falk. Jag tänkte att vi skulle ha en introduktion till logaritmer i den här videon. Vi har tidigare sett att, eller vi vet sedan tidigare att vi kan använda 10 potenser på det här viset för att översätta till exempel 100 till 10 på 2 och 0,1 till 10 på 2 minus 1 eftersom det här är en tiondel eller ett delat med 10. En miljon är samma sak som 10 på 1 med 6 och sådär. Vi har nu också sett att vi har grejer som 10 upphöjt till en halv, till exempel. Det vill säga 10 upphöjt med 0,5. Det betyder samma sak som roten ur 10, har vi lyckats komma fram till på tidigare lektioner. Och det skulle vi kunna skriva som 3,162... sådär, om vi slår upp på räknaren och kollar vad det är för någonting. Samma sak, 10 upphöjt med en tredjedel. Kan vi också floppa räknaren. Det här är kubikroten ur 10. Hej. Oh, jag spelar in video. Och då får vi ungefär 2,154 och så vidare. Om vi slår det på räknaren. Så, de här exponenterna här måste inte vara heltal. Och vi kan då liksom pilla fram. Om vi skulle kunna ta, nu tänker jag att göra det, men vi skulle kunna ta 10 upphöjt med 0,9 till exempel. Det här är alltså 10 upphöjt till 9 tiondelar. Så kan vi ta tiondelrot nu 10 och sen ta det upphöjt till 9. Så får vi reda på vad det är här om vi skulle vilja det. Och vi kan alltså sätta in i princip vilka tal vi vill här uppe som exponenter. Och så får vi ut ett tal här så vi kan räkna ut vad det. Och vi kan göra det omvända. Om vi skulle börja göra en graf över det här. Se vad vi får för värden här i vänsterspalten. För olika exponenter. Så skulle den se ut så här. Då skulle det bli så här. Att vi har en graf. Vi får en graf som går på det här viset. Här har jag alltså tagit då vad då? F av x lika med 10 upphöjt till x. Det är det som syns här. Och om x är 0 här så kommer vi få 1. Och det visste vi innan. 10 upphöjt till 0 blir 1. 10 upphöjt till 1 blir 10. Det visste vi också sedan innan. Och vi kan räkna ut vad 10 upphöjt till en halv blir. Det blir alltså roten ur 10 som är 3, någonting vad jag sa innan. Och 10 upphöjt med lite vad vi vill här. Och det är ganska nice. Men det som är extra fiffigt med det här är att vi kan gå baklänges också. Om vi vill kolla så där 10 upphöjt med vad då är lika med 5 till exempel, så kan vi kolla det i den här grafen. Ska vi se, jag tar det lite med något. 1 2 3 4 5. Nu är det svårt att rita speciellt exakt, men där är femman. Så där ungefär. Och här är ungefär vad då 0,7 kan vi säga. På det här viset. Om vi har en, säg, om vi får en ekvation då som skulle se ut så här. Så där, ut den där. 10 upphöjt till x lika med 5. Så skulle vi kunna använda den här graf för att kolla vilket x-värde det är som ger 10 upphöjt till x lika med 5. Och vi får fram att x är ungefär 0,7. Och då kan vi testa att ta 10 upphöjt till 0,7 och se om det blir rätt svar här. Om vi får 5, ungefär. Jag menar, vi kan inte läsa exakt på den här skalan. Och här kommer det fina i kråksången. Det finns ett sätt att gå baklänges här utan att kolla i grafer. Att kolla i grafer är alltid en fiffig grej. Men för varje tal vi kan hitta på, så här, om vi har 70 lika med 10 upphöjt till någonting här, så finns det ett tal som vi kan sätta in här. Åtminstone om det här vänsterledet är positivt. Så att det här stämmer. Och det talet kallas för logaritmen av 70. Logaritmen av 70. Eller LG 70 skriver man ibland. Och på miniräknaren så står det log 70 och det är det jag brukar använda oftast också.
Så om du har ett tal, vilket som helst, som är positivt, ett positivt tal, vilket som helst, så kan man säga att så finns det alltid någonting. Vi kan ta 10 poäng med någonting, så får vi det här talet. Det är någonting här. Det är logaritmen för vårt tal. Får se om jag kan skriva det här på ett bra vis. Här, jag tar en ny blank ruta. Ska vi se. Vi säger så här. Logaritmen för x är den 10 exponent. Eller 10 potens kanske man ska skriva. Nej, 10 exponent. Skriva en parentes. Som ger talet x. Så om vi har 219 här, kan vi skriva om som 10 upphöjt till någonting. Och det som ska stå i den här rutan, det är log 219. På det här viset. Om du vill veta vad som ska stå här, liksom, vad vi ska ta 10 upphöjt med för att vi ska få 219, då använder du logaritmen för 219, av 219. Och det här är någonting jättefiffigt när man ska lösa exponentiala ekvationer som vi kommer att kolla på senare. Men vi börjar här. Får se. Det här fina påståendet tänker jag ringa in eller rama in så här, för det är så fint. Logaritmen för x är den 10 exponent. Det här är alltså en 10 exponent som ger talet x. Och du kan fråga kanske, om man vill ta det här ett steg till, varför har vi 10 här som bas? Ja, men det är för att vi räknar med basen 10 liksom här på jorden, de allra flesta. Men man kan faktiskt ha andra baser också om man skulle vilja det. Till exempel så skulle man kunna säga så här, då skriver man log 2 för 8. Det är 3. För då pratar vi inte längre om 10 exponenter utan om 2 exponenter. 2 upphöjt med 3 är 8. Eftersom 2 upphöjt med 3 är lika med 8. Det här är överkurs, det behöver man inte göra. Däremot så liksom, logaritmen för 1000, det är lika med 3. För om vi vill få fram 1000, då ska vi ta 10 upphöjt till 3. För 1000 lika med 10 upphöjt till 3. Logaritmen för 0,01, det är lika med minus 2. För 0,01 lika med 10 upphöjt till minus 2. Om vi vill få 0,01 så ska vi ta 10 upphöjt till någonting. Och det här någonting, det är minus 2. Det är logaritmer. De är ganska knepiga att få sitt huvud runt. Men fundera på det där liksom att logaritmen för ett tal, det är talet 10 exponent. Så tror jag att det kommer lösa sig bra. Vi ses!